God morgon! Idag ska vi ta tillvara på sommarens goda bär. Vi ska göra en hallonsaft som går utmärkt att göra med vilka bär du vill. Och till det ska vi göra en limpa med morot, hasselnötter, riktigt god moffig smörgås till frukost. Vi börjar med brödet. Vi börjar med att blanda alla torra ingredienser och då har vi i fykornskross, lite sorosfrön, havregryn, salt, bikarbonat. Det är en så här superenkel filmjölkslimpa som också går jättebra att göra med yoghurt. Blanda det, sen går vi med hasselnötter och rivna morötter. Sen är allting klart. Riven morot gör det här brödet lite extra saftigt. Sen kommer vi också i lite mörk sirap så att det blir lite sådär sött och gott. Jag använder brödformar när jag bakar de här bröden, men det går också utmärkt att använda till exempel en sockerkaksform. Det här brödet är verkligen superenkelt. Det är bara röra ihop, fyll formen, baka av, låt svalna, ät! Jag fyller formarna ungefär till 3/4. Sen så trycker jag ut så att det kommer ut i kanterna och så strör jag på lite rågmjöl efteråt, bara för att det blir fint. In i ugnen, 200 grader. Nu ska brödet stå in i ugnen cirka 50 minuter och under tiden då gör vi saft. Superenkel saft med massor av hallon, vatten, socker. Svårare så är det inte. Koka upp hallon och vatten i en kastrull. Krossa hallonen lite mot kanten på kastrullen för att få ut all god smak. När det kommer upp skum, då tar vi bort det. Sen silar vi av det här i ett durkslag med en kökshandduk i en ny kastrull. Och så kokar vi upp det med sockret. Sen är saften klar. Det är väldigt härligt ut alltså. Nybakat bröd, hemkokt saft. Nu ska jag göra med en smörgås med ett glas saft. Perfekt! Recepten, de hittar du på köket.se. Ha en fantastisk dag!